Att sikta mot stjärnorna, det är kanske mänsklighetens äldsta strävan. En dröm om att utforska, förstå och kanske en dag resa dit. Men idag är rymden inte längre bara en dröm. Den har blivit en arena för ingenjörskonst som på nya sätt hoppas lösa våra mest akuta problem här nere på jorden. Och de flesta av oss vet att en korrekt diagnos är helt avgörande för att sätta in rätt behandling. Idag får vi den diagnosen i global skala från rymden. Genom projekt som Climate Trace används AI och satellitdata för att skapa en helt ny sorts transparens. Varje kraftverk, varje transportrutt och utsläppskälla övervakas i nära realtid. Rymden har gett oss de vakande ögon vi behöver för att ställa om på riktigt. Och här hemma på S-Range i Kiruna laddas flera terabyte av observationsdata ner varje dag. Det är lösningen som gör satelliternas ögon verkligt användbara här nere på jorden. Tänk dig att kunna samla in solenergi dygnet runt, 7 dagar i veckan, helt oberoende av moln och väder och sedan trådlöst skicka ner den till jorden. Det här utreds av Europeiska rymdorganisationen i projektet Solaris. Visionen är enorma svävande kraftverk i omloppsbana. Och i Sverige bygger bolaget Beyond Gravity datorer och separationssystem som behövs för att just kunna placera framtidens kraftverk i rymden. Men all den här nya tekniken, både på jorden och där uppe, kräver material. Ofta sällsynta metaller som redan idag är en bristvara. Därför blickar nu allt fler mot asteroiderna. Men att bedriva gruvdrift i tyngdlöshet är en extrem utmaning. Man kan ju inte bara borra, då knuffas hela farkosten bort. Här ligger Sverige i framkant. Forskare vid Luleå tekniska universitet utvecklar banbrytande laserteknik som kan borra, bryta loss material och till och med förankra en farkost vid en asteroid helt utan fysisk kontakt. Men hur får vi då hem de där värdefulla metallerna på ett billigt och effektivt sätt? Raketer i all ära, men vissa drömmer om något betydligt märkligare. Och det här är kanske den konstigaste idén av alla. En hiss till rymden. En 96 000 kilometer lång kabel av superstarka kolnanorör som förbinder jorden med en rymdstation i omloppsbana. Japanska ingenjörer driver konceptstudier och just nu en vision med en målsättning om färdigt bygge runt 2050. En veckolång hissfärd alltså, rakt upp till stjärnorna. Galet, absolut omöjligt. Ja, alltså det har man sagt om många ingenjörsdrömmar innan de blev verklighet. Men om ingenjörerna ska lyckas kommer det krävas tekniklösningar utöver det vanliga. Kanske kan de ta hjälp av Chalmers, för de leder bland annat EU-projektet Graphene Flagship med spetsforskning på extremt starka 2D-material. Kanske är det just den sortens supermaterial en rymdhiss skulle kräva. Men vissa av de här fantastiska innovationerna har en baksida. Ett tyst, osynligt moln av skrot som omger vår planet. Resten av 60 års rymdkapplöpning. Och det är ingen vanlig soptipp. Här färdas varje mutter i 28 000 kilometer i timmen, omkring 10 gånger snabbare än en gevärskula. Ett dödligt hot mot allt vi har och vill bygga i rymden. Men att lösa det här problemet har fått en helt ny industri. Rymdens bärgningskårer. Och nu inleds ESAs första uppdrag i sitt slag, Clear Space One, som ska jaga ikapp och fånga in ett skrotobjekt som aldrig var designat för att fångas. Och hjärtat i den här avancerade rymdsopbilen byggs till stor del här hemma. Svenska OHB står för framdrivningen och slutmonteringen. Det här handlar om mer än städning. För när vi väl behärskar ingenjörskonsten att hantera rymdskräp med precision är det första steget mot att kunna reparera, tanka och uppgradera satelliter i omloppsbana. Från att ge oss brutal diagnos av vår egen planet
till att erbjuda energi och nya resurser. Rymden håller på att förvandlas från en plats vi besöker till en integrerad del av vår egen värld. Och med den utvecklingen följer ett enormt ansvar. Men det är precis det ingenjörskonst handlar om. Att inte bara drömma stort, utan att bygga smart, hållbart och att förbereda för morgondagen. Innovationskraft som förvandlat rymden från en dröm till destination.